Hej och välkommen till den här kursen om akustik, läran om ljud. Jag som pratar och kommer att följa dig genom den här kursen heter Jeanette Hägerström. Jag är legitimerad audionom och jag arbetar på audionomprogrammet på enheten för audiologi på KlinTech på Karolinska Institutet. Den här filmen är en del i en utbildning om hörselskrivning och ger en bakgrund som syftar till att förstå de hörselmätningar som görs på både barn och vuxna. Och du kan titta på filmen i din egen takt och du kan repetera hur många gånger du vill. I den här föreläsningen berättar jag om akustik, läran om ljud. och Inom audiologin så innebär det mest hörbart ljud. Vad är då ljud? Rent fysiskt kan man säga att det är förtätningar och förtunningar i ett medium och det kan vara vilket medium som helst, utom vakuum. Ljud fortplantar sig med olika hastighet i olika medier och bestämts både av mediets styvhet och av dess densitet. Det vanligaste mediet vi pratar om är luft, men ljud kan också röra sig i andra media som vatten eller metaller. I luft rör sig de här förtätningarna och förtunningarna med en hastighet av 343 meter per sekund när temperaturen är 20 grader Celsius. Medan i vatten rör de sig 1500 meter per sekund och i metaller som järn ytterligare snabbare 5150 meter per sekund. De här förtätningarna och förtunningarna handlar om att det är gasmolekyler eller andra molekyler som knuffar varandra kring en centerpunkt. I luft finns 25 miljoner partiklar i varje kubikmikrometer. Och när vibrationer uppstår så rör de sig fram och tillbaka runt sin centerpunkt. När de rör sig fram knuffar de till partikeln som ligger bredvid och så vidare. och Den här tryckvågen fångas upp av hörselorganet och omvandlas till hörselintryck i hjärnan. Som med ljud menas alltså inte bara den mekaniska vågrörelsen utan även hörselförnimmelsen. En filosofisk fråga som ofta diskuteras är den eviga frågan Om ett träd faller i skogen men ingen hör det, gör det då något ljud? I radioprogrammet Svar idag så ställdes en gång frågan och svaret blev i princip nej. Han förklarade att om det inte finns någon organism närvarande som är utrustad med ett sinnesorgan som uppfattar sådana skillnader i luftens täthet som vi definierar som ljud, då uppstår heller inga ljud. Och skillnader i planetens gasatmosfär i form av tryckskillnader skulle visserligen uppstå, men inte det vi kallar för ljud. Det kan låta paradoxalt, men definitionen av ljud i form av hörselförnimmelse kräver också en organism som kan uppfatta och tolka ljudvågor som just ljud. Hur tänker du? På den här bilden ser man en högtalare till vänster. Den kan skicka iväg ett ljud som skapar förtätningar och förtunningar av luftmolekylerna genom en rörelse i högtalarmembranet. Och ljudvågor är alltså skillnader i täthet i mediet, i det här fallet luft. De ljusa områdena illustrerar luft med lägre densitet och de mörka partierna luft med högre densitet. Till höger i bilden ses ett öra. Och när de här rörelserna i luften når trumhinnan, som alltså är ett annat membran, så sätts trumhinnan i rörelse. Det är framförallt två begrepp som är viktiga för att kunna förstå vad ljud är. Det första begreppet är frekvens, det andra decibel. Frekvens mäts i enheten hertz som förkortas hz. Det är egentligen ett mått på en repeterande händelse inom ett tidsintervall. I det här fallet antalet svängningar, alltså förtätningar och förtunningar per sekund. Människan kan höra eller uppfatta någonstans mellan 20 hertz och 20 000 hertz. Personer som kan höra väldigt höga frekvenser är ofta väldigt unga. Runt 16 års ålder försämras möjligheten att höra de allra högsta frekvenserna. Men för att uppfatta vanligt tal har det en mindre betydelse. Frekvensomfånget för att uppfatta det mesta av vanligt tal ligger runt mellan 500 till 4000 hertz. På audiogrammet på en senare bild som vi snart kommer till så kommer du att se att man normalt mäter hörseln mellan 125 och 8000 hertz och därmed har ringat in de viktigaste frekvenserna för mänskligt tal. Frekvenser som är lägre än vi kan höra med vårt hörselorgan kallas för infraljud medan de som är högre än vi kan uppfatta kallas ultraljud. De här ljuden, särskilt infraljud, kan dock ibland uppfattas med andra sinnen som känselsinnet. Och det är inte helt ovanligt att människor som till exempel bor nära ett tunnelbygge rapporterar att de kan ha obehag av de låga frekvenserna som vibrationerna ifrån tunnelbygget skapar. Man pratar om illamående, yrsel eller andra intryck som kan påverka kroppen men som själva hörselorganet inte kan uppfatta. När vi jämför de här två kurvorna så ser vi att höjden på kurvorna amplituden, är likadan och det betyder att de här två ljuden är lika starka. Däremot ser vi att den översta kurvan har fler repeterande perioder på samma tid, det vill säga den översta kurvan representerar ett högre eller ljusare ljud med högre frekvens medan den undre kurvan representerar en mer lågfrekvent eller mörkare basrik signal. Det andra viktiga begreppet att kunna är decibel. Och decibel är ett logaritmiskt mått som används för att beskriva ljudnivå eller ljudtrycksnivå med nollpunkten vald vid det lägsta hörbara ljudet, alltså hörtröskel, för en människa med en god hörsel. Det svagaste ljud en människa med god hörsel uppfattar har ljudtrycksnivån 0 dB vilket motsvarar ett ljudtryck om 20 mikropascal. Vid 120 dB börjar göra ont. Om det svagaste ljudet vi kan höra har styrkan 1 är ljudet, som kan framkalla smärta, 10 upphöjt till 12 gånger starkare. Fördelen med den logaritmiska decibelskalan är att man slipper hantera så stora tal. Enligt decibelskalan gäller att två lika starka ljudkällor tillsammans ger 3 dB högre ljudtrycksnivå än enbart den ena källan. Tio lika starka ljudkällor ger 10 dB högre nivå och 100 lika starka ljudkällor ökar ljudtrycket med 20 dB. Det finns flera olika decibelskalor där DBHL är den som är vanligast inom audiologin. Du kanske har stött på andra begrepp som DBSPL, DBA eller DBC. Det är andra decibelskalor som jag inte kommer att beröra här. Decibel HL, det handlar om den genomsnittliga hörtröskelnivån eller hörselnivån för en stor grupp unga öronfriska individer. Och det betyder att 0 dBhl det är alltså medelvärdet av hörtröskel vid samtliga frekvenser och att 0 dBhl det är så som folk hör när folk hör normalt. Hörtröskel definieras som den ljudnivå vid vilken en person uppfattar 50 av stimuli korrekt, alltså där ett ljud är nett och jämnt hörbart. Olika öron har lite olika känslighet för ljud och I och med att 0 dBHL är ett medelvärde så innebär det att man kan höra bättre än 0, till exempel på 5 eller 10 eller sämre än 0, till exempel på 5 eller 10 på plus och ändå höra normalt. Dynamikområdet är det ljudtrycksområde som ligger mellan det som är nett och jämnt hörbart och det som är obehagligt starka ljud och det omfattar för de flesta omkring 100 decibel. För en normalhörande person så innebär det att det personen nätt och jämnt kan uppfatta ligger runt 0 dBHL. och det som upplevs obehagligt starkt ligger runt 100 dBHL. Då utgör dynamikområdet, alltså själva omfånget, runt 100 decibel. På den här bilden så illustreras två ljud vars frekvens är samma, det vill säga antalet repetitioner per tidsenhet är samma. Du ser att den undre kurvan visar mycket högre kurvor, högre amplitud, än den övre kurvan. Det betyder att den nedre kurvan representerar ett mycket starkare ljud än den övre kurvan. Den har alltså ett mycket högre ljudtryck. Här ser du en illustration över ungefär hur starka olika ljud är i vår vardag. Allra överst så ligger hörtröskel. Det betyder att det är väldigt svagt och längre ner i tabellen så ökar ljudnivån i decibel. Inom tonaudiometrin använder man en nivåskala där 0 dBhl vid varje frekvens definieras som den genomsnittliga hörtröskelnivån för en stor grupp unga, mellan 18 till 30 normalhörande och öronfriska lyssnare. Och enheten i den här betecknas dbhl där hl står för hearing level och på svenska innebär det hörselnivå vilket generellt innebär Db över normal hörtröskel för den aktuella signalen och lyssningssättet. Och dbhl det är alltså ett sätt att beskriva hur starkt ett ljud är relaterat till det mänskliga örat och 0 dbhl är alltså medelvärdet av hörtröskeln. Det är som är nätt och jämnt hörbart vid alla frekvenser som vi mäter. Det som är en stor fördel med att använda begreppet DBHL istället för ljudtrycksnivå är att det blir lättare att visuellt beskriva en hörselnedsättning. På nästa bild så visar jag vad det betyder eller vad det innebär. Då kan man se att ljuden blir starkare ju längre neråt det kommer. Lövprassel, som är relativt svaga ljud, de är nätt och jämnt hörbara för de allra flesta men inte för de som har stora hörselnedsättningar. Och vanliga samtal det ligger runt ungefär 55-60 dBA eller decibel. Och andra ljud som personbilar, lastbilar eller motorsågar är betydligt starkare. Och ljudnivåer över 80 decibel kan ge upphov till skador i innerörat och där är också det som är gränsen för arbetsskadligt buller under en arbetsdag. Och ju starkare ett ljud är desto kortare tid får man arbeta i en bullrig miljö för att inte riskera permanenta innerörsskador. Den här bilden visar ett audiogram. På x-axeln finns de testfrekvenser som används. Det lågfrekventa mörka basljudet 125 Hz är längst till vänster och det högfrekventa ljusa diskantljudet, 8000 Hz, är längst till höger. På y-axeln finns testnivå i dbhl och nivån, eller styrkan på ljudet, ökar neråt i audiogrammet och högst upp finns det mycket svaga 10 dbhl och längst ner det väldigt starka 110 dbhl. Titta på 0 dbhl och följ nollstrecket längst upp så ser du var symbolerna för hörtrösklar för varje testfrekvens skulle hamna om hörseln är precis som genomsnittet. Normalt sett så ligger inte alla de individuella hörtrösklarna för varje frekvens på 0 dbhl utan det varierar runt det värdet. Ibland under 0 och ibland över noll men räknas ändå som normal hörsel. Och Jag som audionom sedan mer än 20 år tillbaka jag har fortfarande inte träffat någon som har alla sina hörtrösklar på precis på nollstrecket. Det tjocka strecket vid 20 dBhl det utgör gränsen för normal hörsel. Det vill säga hamnar hörtrösklarna på 20 dBhl eller bättre ovanför Alltså mellan 20 och 10, det som i är bilden är grönt här, definieras hörseln vid testfrekvensen som normal. Det ligger i normalområdet. Och Hörtrösklar som är större än 20 dBHL det är en avvikelse ifrån 0 och från normalområdet. Och Vid då är syftet att undersöka om en person har hörsel inom normalområdet, det vill säga 20 dBHL eller bättre och vid en avvikelse från normalområdet att undersöka hur stor avvikelsen är. Inlagt i mitten så finns det som vi i vardagligt tal brukar kalla för talbananen. Det är en schematisk bild över hur de svenska taljuden ligger i styrka och i frekvens. Vokalerna, som är både lågfrekventa och starkare än de andra talljuden, är de som är lättast att uppfatta om man har en liten hörsnedsättning. Och Lite svagare är de tonande konsonanterna, det vill säga de som vi använder vår röst för att skapa, som till exempel B, D, L, J. De mest högfrekventa och svaga ljuden det är de tonlösa konsonanterna som du ser längst till höger, till exempel f, t, k och s och c ljud Och Andra språk har andra frekvens och styrkeförhållanden i sina tal. Och Den här talbananen den används ofta som ett pedagogiskt verktyg för att förklara för en person med hörselnedsättning vilka typer av talljud som hörselnedsättningen gör svårare eller omöjligt att uppfatta. En person med en hörselnedsättning kan ibland uttrycka att han har svårt att höra distinkt och tydligt. Han kan till exempel höra att folk pratar men hör inte vad som sägs. Och Det vi förstår då det är att det är vokalerna som hörs. De hörs relativt tydligt men att hörselnedsättningen påverkar möjligheten att uppfatta konsonanterna. Och I det svenska språket så är det oftast konsonanterna som gör att talet låter tydligt och distinkt. Ett ord som 'tack' med tonlösa konsonanter i både början och i slutet av ordet kan för en person med en hörselnedsättning i diskantområdet göra att konsonanterna inte uppfattas alls och endast vokalen A finns kvar i ljudet och ordet kan likgärna förväxlas med ordet 'katt' och då är det sammanhanget och kontexten som gör att man kanske istället förstår vad som sägs men utan att man har uppfattat själva ljudet. På den här bilden så ser du två audiogram. Det till höger det visar resultatet för höger öra och audiogrammet till vänster visar vänster öra då man har testat med hörlurar. Här har man testat ett barn med lekaudiometri och använt en screeningnivå på 15 dBhl. Alltså, man har inte testat om barnet uppfattar ljud som är svagare än 15 dBhl. I det högra audiogrammet ser du att barnet har uppfattat alla ljuden vid testfrekvenserna 500 till 6000 Hz och nivån 15 dBhl. Höger öras symboler i audiogrammet är runda röda ringar. I det vänstra audiogrammet så är det andra symboler blåa kryss som visar att det är vänster öra som har testats. Även här så ligger samtliga symboler på den valda screeningnivån 15 dBHL vid de testade frekvenserna. Så det här barnet har uppfattat de här testtonerna inom normalområdet. Här ser du igen två audiogram. Det här barnet kan vara samma som barnet i förra bilden men som du ser så ligger inte symbolerna på samma plats som i den förra bilden. Här är den valda screeningnivån 20 dB där symbolerna på höger öra ligger. Alltså, barnet har uppfattat alla tonerna på den valda lägsta nivån, det vill säga screeningnivån 20 dB här på höger öra. På vänster öra, det är de blåa kryssen, kan du se att det avviker ifrån screeningnivån och symbolerna ligger längre ner i audiogrammet och då har barnet inte klarat screeningnivån och då har man istället letat efter den nivå där barnet nätt och jämnt kan uppfatta testtonerna. Man har alltså letat efter barnets hörtröskel. Du ser att vid 500 Hz så behöver ljudet vara 45 dB starkt för att barnet nätt och jämnt ska uppfatta och vid 1000 Hz 35 dB starkt. Även vid testfrekvensen 4000 Hz finns en liten avvikelse från screeningnivån där barnet uppfattar tonen vid ljudnivån 30 dBHL. De andra symbolerna på det vänstra audiogrammet, de som ligger uppe vid 10 dB-nivån, de visar en mätning med en annan typ av hörlur som kallas för benledare. Och genom att kombinera de två olika mätningarna med de två olika hörlurarna så kan man se om en hörselnedsättning beror på en skada i innerörat eller om det är något som hindrar ljudet att komma in till innerörat. Just det här barnet hade vid det här testtillfället vätska bakom trumhinnan på vänster öra, vilket påverkade barnets möjligheter att uppfatta ljuden vid 500, 1000 och 4000 Hz. Det finns flera sätt att dela in eller att gradera en hörselnedsättning. Och oftast så är det inte de absoluta siffervärdena som är mest intressanta utan andra klassifikationer kan också titta på funktionen av hörseln. Det kan också vara så att man inom vissa frekvensområden har helt normal hörsel och inom andra frekvensområden har en grav hörselnedsättning eller ibland ingen funktion alls så en sammanvägd individuell bedömning behöver naturligtvis alltid göras. Den här bilden visar WHOs klassifikation angående handikappande hörselnedsättning och som används som riktlinjer för när en hörselnedsättning är rehabiliteringskrävande och det gäller för hörseln på bästa örat. Det innebär att man i praktiken kan vara döv på ena örat men inte rekommenderas hörselrehabilitering för en lätt hörselnedsättning på andra, alltså bästa örat. De här riktlinjerna kan sägas vara en lägsta nivå över hela världen och i Sverige så har vi ofta mera generösa regler för när man kan vara i behov av hörselrehabilitering. Graderingen här baseras på tonmedelvärdet av frekvenserna 500 Hz, 1000, 2000 och 4000 Hz. Det är alltså att man räknar ihop hörtrösklarna och dividerar med 4. Normal hörsel eller mycket lätta hörselproblem det är enligt WHO 25 dB eller bättre. Vid 26-40 dB så räknas hörselnedsättningen som lätt man kan uppfatta normalt tal på en meters håll men kan ha svårt att höra på längre avstånd och det kan vara hjälpmedelskrävande. Så för hörselnedsättningar som är större än 41 dB så rekommenderas vanligen hörselhjälpmedel. Och den här graderingen den gäller för vuxna, yrkesverksamma och äldre. För barn med hörselnedsättning så behövs det ett betydligt bättre signalstörförhållande än för vuxna och barn behöver höra mer för att kunna utveckla tal och språk och ha goda förutsättningar för inlärning. Och det ställer väldigt höga krav på hörselfunktionen och alltså har man något lägre acceptansnivåer för barns hörselnedsättning. Med den här bilden så avslutas den här föreläsningen om akustik. Och jag har gått igenom vad ljud är, jag har gått igenom begreppen decibel och hertz, hur ett tonaudiogram är uppbyggt, och hur de svenska talljuden finns representerade i nivå och styrka. Och Jag har även pratat om gradering av hörselnedsättning i relation till tonaudiogrammet. Jag som har pratat heter Jeanette Hägerström. Välkommen tillbaka!